alltid fint med derby och derby mot Gais med mycket publik. Det ser vi fram emot. Spelare, ledare, folk i och kring styrelsen och kanske ännu mest fansen. Den veckan som vi har haft tillsammans, den ska vi ta med oss in i framtiden. För jag brukar alltid predika om att det är vad vi gör när tiderna är tuffa som definierar vem du är eller vem du vill är. Och då kan vi fråga, eller se oss själva, så här, vad är vi i Göteborg när de förlorade 3-2 hemma mot Sirius för andra gången på 3 veckor? Vad gjorde vi då allihopa? Ja, vi stod ju precis som de sa på banderollen igår, otroligt enade, otroligt positiva, vi pushade varandra ända in i övertid idag. Och den dagen vi står där uppe högst upp också, i Allsvenskan en dag, ska vi komma ihåg de här tiderna när det var som jobbigast och vad vi gjorde då. För det är det som kommer göra att vi vinner Allsvenskan sen. Stiller det där, Jakob Johansson, och där framme är Selakovic! Och IFK Göteborg vinner derbyt! De gör mål efter 93-02! Och jublet de har från Göteborg, det är ett jubel som är riktat till Solna och i jakten på Lennart Johanssons pokal. Ja, det är fullständigt sanslöst.